När du tar kontakt med barn och unga kommer du att behöva göra många bedömningar. Se till att de grundar sig i det som är bäst för det enskilda barnet. Barnet behöver förstå att han eller hon har viktig kunskap som du vill lära av. Du måste vara genuint intresserad och nyfiken. För som en ung tjej berättade för mig, man märker direkt om vuxna lyssnar eller låtsas lyssnar. Tänk igenom hur du ska presentera arbetet på ett sätt som barnet förstår och kan ta till sig. Försök att vara konkret. I början fick jag ofta frågan, det låter viktigt, men vad är det vi ska göra egentligen? Berätta om ramarna. Får barnet vara anonym? Har du anmälningsskyldighet? Och vad betyder det? Måste barnets föräldrar godkänna att han eller hon är med? Och annat som kan vara viktigt att veta. Låt barnet vara med och påverka. Vill barnet träffas i grupp eller hellre börja med ett enskilt samtal? Och när vill barnet träffas? Gör gärna upp när det passar att du kontaktar eller träffar barnet igen. Håll alltid vad du lovat. Förtroenden är avgörande. Det är en viktig lärdom från mitt arbete med unga direkt.